För 2 år sedan så gjorde jag en video som blev väldigt poppis där jag listade 20 utav mina absoluta loppisfavoriter från 2020. Och jag tänker att det här måste ju bli någon typ av tradition på min kanal. Så att idag så ska vi göra 22 utav mina loppisfavoriter från 2022. När vi flyttade till den här gården, till det här huset och jag kom in i det här köket som vi har så avskydde jag det. Jag avskydde så mycket så att jag hade gått långväga i tankarna i huvudet att jag skulle måla om alla luckor och allting till något lite mer dämpat. Men jag är glad att jag inte gjorde det för att nu när ett halvår har gått så tycker jag att det är riktigt mysigt där inne. Och en väldigt liten sak som gjorde väldigt stor skillnad i köket var att byta beslag. Så jag har hittat lite olika beslag under sommaren. Mina favoriter var ett gäng som jag hittade på Tradera som är väldigt lätta, känns lite moderna. Dels med handtagen men också de här lite avlånga knopparna som jag har på mitt vitrinskåp. Så att de gick från att ha så här tråkiga typ Ikea silvriga knoppar till de här och det gjorde så stor skillnad. De här kattramarna. Jag är så dålig på att ta bort prislappar när jag köper någonting. Alltså jag måste bli bättre på det. 20 kronor styck betalade jag för de här. Men det var ju bra information i alla fall till den här videon. Nej, men jag hittade 2 stycken ovala väldigt snirkliga ramar på loppis nu i höstas. Och de här ramarna inspirerade ju mig starkt till motiven som sitter i dem just nu. Det är mina 2 katter som jag har redigerat lite i Photoshop för att de ska få lite sån här herrskapskänsla. Så det är 2 herrskapsporträtt som nu hänger i vårt kök. Nummer 20. Tyger. Alltså, det här, jag är lite osäker på den översta om jag verkligen hittade den 2022 eller 2021. Men den kommer få komma med i den här listan för att den är tillsammans med de här 2 andra tygerna. Som jag inte heller kanske personligen har liksom hittat på en second hand butik. Utan jag är så lyckligt lottad att det var en följare till mig som hörde av sig och skulle göra sig av med ett gäng sängkläder. Och undrade om jag vill ha det och sy klänningar med. Men så jag har 3 stycken superhärliga blommiga tyger här nu som jag tänker att jag ska sy sommarklänningar av till 2023. Nummer 19. Alltså den här pepparkakskeramiken, eller vad jag ska kalla det. Jag vet inte, vad var det jag gjorde? Hur kom jag på att jag skulle köpa de här? Men det var så här att en vacker dag här ute på gårdsplanen så stod jag och min granne Lena och snackade. Och vi snackade jättelänge som vi alltid gör. Och så kom hennes kille Jonas ut och undrade om vi ville ha glugg. Och jag brukar vanligtvis inte dricka mjölk. Glugg. Jag kände bara att hur mysigt var det att stå där på gårdsplanen och dricka glugg. Jag sprang och köpte alkoholfri blossaglugg. Och så kände jag bara, jag har en gluggmuggar. Så att jag gick till Tradera och scrollade runt och såg vad det fanns för någonting. Snubblade över de här lite handmålade gluggmuggarna och kände bara wow, vad söta. Och när jag var inne på dem så hamnade jag på en annons där det stod att han också sålde assietter. Nej men alltså jag blev så kär. Det här är också någonting som har växt på mig under 2022. Liksom handmålad keramik. Alltså jag har varit så stillren innan. Och helt plötsligt så började jag gilla en massa krusidullgrejer. Men det här gjorde så mycket för min dukning. Nummer 18. Apropå snirkligt. Apropå att jag inte kan ta bort mina prislappar så står det 120 kronor här. Det kostar den här manicken. Jag har ingen aning om hur gammal den är. Den är tung och helt ljuvlig och underbar. Jag bara älskar den. Nummer 17. Tekoppar. Alltså, precis innan jul så hittade jag dem här. Via en tjej som jag följer på Insta som heter Oak Island Vintage. Och jag har köpt en tekopp från henne 2020 som också hamnade på min lista då. Stora tekoppar med fat. Alltså det är ju bara någonting som är så himla underbart med det. Nummer 16 har vi här. Jag vet inte, den här var också så otippad mig när jag hittade den. Men det är det som oftast blir det bästa när man finner på second hand. Att man inte går på det som man brukar köpa, den stilen som man brukar. För då kan man bli överraskad. Och det är då man utvecklar sin stil känner jag. Som det här med handmålade pepparkaksfaten. Och få in lite mer så här varma, härliga toner. Nummer 15. Det är en sak som jag inte kan visa upp här och nu för den står intryckt i vårt källarförråd. Men det är ett kaféset som jag hittade i våras på Marketplace.
Vi har haft som utemöbler såna här tunga stora utemöbler som bara man ställer på en plats och så står de där. Men så kom jag på till våran före detta veranda som vi hade i vårt förra hus som vi bodde i. Drömmigaste verandan i hela världen. Den saknade någonting och jag kände att vi får inte plats med några stora möbler där. Så att jag började googla på kafésätt och hittade det här super basic IKEA-sättet. Ja, men jag bara insåg hur bra det är att ha ett kafésätt. Man kan flytta med sig det kan stå var som helst. Och jag som älskar att ställa upp och styla så här serviser och servering och såna här grejer. Alltså jag har ju gått loss då både på verandan med att styla grejer. Jag har stylat ute i trädgården och här kan man ställa den på framsidan, man kan flytta den till baksidan. Man kan, jag skulle kunna släppa ut den på åkern om jag skulle vilja det. Hänga någon lyxig liten duk över så känns det plötsligt lite så här Lady och Lufsen. Men kandelaber, Vilket nummer är vi på? Jag har ingen aning om vilket jävla nummer vi är på. Nummer 14 på den här listan är det här kamerastativet i trä som jag tror är från första halvan av 1900-talet. Dock inte helt säker. Men skitfin som dekoration i en fotografs kontor. Right? Så jag har bara ställt en analog kamera här ovanpå. Och så här ser det ut i sig självt. Alltså så himla fint! Så mycket finare än att ställa upp mitt moderna kolfiber. Nummer 13 är ett gäng skålar, typ frukostskålar. Man kan jag brukar äta gröt i de här eller så brukar jag äta tomatsallad. Vanliga plain vita skålar med jättesuperfin, vad är det för ord? Jättesuperfin dekorkant här. De är från märket som jag nu har lärt mig att man säger bara Gävle, Sweden. Det har lite spännande stavning, gammal stavning, Gefle, men alltså Gävle. Jag lär mig. Nummer 12 på min lista är den här fantastiska sagospegeln. Också en sån här sak som jag sprang på som jag inte hade en aning om att jag älskade. Ingenting som jag letade efter, ingenting som ens kändes min stil överhuvudtaget. Men som jag har sagt så har jag blivit lite snirkligare med året som har gått. Och jag vet inte, den här inspirerar mig så mycket till sagornas värld. Den har väldigt mycket skavanker, lite bortskavd färg och den har blivit lite kantstött och sånt. Men jag tänker att när jag börjar störa mig på det så kan jag justera det. Jag tänker att man kan säkert bättra på det här och måla på och laga och sånt här. Det här var så fint. Nummer 11 är ett par som jag tänker att jag kanske är den enda som tycker att de ska hamna så här högt upp på listan. Men jag älskar de här ljusstakarna så himla mycket. Det är bara super basic, liksom låga ljusstakar. Det är bara någonting som är så himla charmigt med låga ljusstakar med höga ljus i. Alltså jag är helt besatt av de här. Passar i alla situationer, i alla utrymmen. Nummer 10 är den här stolen som jag hittade på Erikshjälpen. Jag älskar att den är så bred och så skön att sitta i. Just nu så har jag den bara och slänger mina kläder på. Men jag har lite planer på att kanske ha den i hallen. Med ett litet bord som jag har där. Men det blir ett projekt för när hallen blir omgjord. Jag ska inte störa er med katterna. Sorry. Farsan där vid fönstret, hon bara förlåt mig va. Popcorn ligger där men jag kan inte bry sig. Nummer 9 på den här listan är det här hyllsystemet som jag är väldigt nöjd med. Och det ligger så högt uppe på listan på grund av att jag hade is i magen och väntade ut att den här prylen skulle komma. Att jag hade tilltro till att det skulle dyka upp andrahandsmarknaden. Och grejen är att jag kunde inte köpa vilket hyllsystem som helst utan att det behövde ha såna här skenor som inte var för höga, för vi har inte så högt i tak. Och jag ville ha ett speciellt djup på hyllorna för att de skulle passa här inne. Och jag ville också att bredden skulle vara precis att det fick plats mellan fönstret och den här väggen här borta. Och jag lyckades hitta det i den här lilla staden, Skara, där jag bor. Det är ganska otroligt. Nummer 8. Det här fyndet gjorde jag i Stockholm. Och det är en ljusstake i keramik. Spräcklig keramik också. Älskar spräckligt. Det här har jag inte heller tagit bort prislappen på. Den kostade 149 kronor. Och jag gillade från början inte att de hade gula ljus. Men sen när jag kom hem till mig så började jag älska det. För att vi har väldigt mycket gula, lite äldre toner liksom i huset. Så det passar sig jättebra. Och jag är så förvånad över att, för den här stod i skyltfönstret. Så det är inte så att
Alltså alla har ju sett den här, känns det som har besökt Myrorna på Hornsgatan. Och att ingen hade köpt den innan mig. Men jag tror att det var för att det verkade som att den inte funkade först. För att jag testade flera olika uttag inne på Myrorna och den funkade inte. Men jag älskar den så mycket så jag tänkte jag chansar. Tog med den till hotellrummet, plockade in den där och den funkade. Så att det var någonting fel på elektriciteten inne i butiken och det tackar jag för så att jag fick den. Kommer hålla hårt den här. Nummer 7. Alltså en obsession det här året är verkligen glas. Och det beror ju på att vi gifte oss i år och jag har letat glas som en galning till det här ändamålet. Inte specifikt de här glasen, de hittade jag faktiskt när jag skulle göra som en liten barhörna till min man här i det här rummet. Alltså, ett sånt glas! Jag älskar det så mycket! Jag älskar och jag tycker att det är så lyxigt att dricka grejer. Alltså det är liksom 1000 gånger bättre än att äta lyxmat. Att bara få så här, och då är jag ändå inte någon så här, jag dricker inte vin, jag dricker inte alkohol överlag. Men det är bara någonting så här, dricka grejer, lemonader. Nummer 6 är det också på temat glas med etsning, så, men faktiskt till bröllopet då. Så fyndade jag ett gäng, precis som där med ljusstakarna, så är det någonting med låg fot som jag gillar så mycket. Jag avskyr att laga mat, men om jag nu måste laga mat så älskar jag att laga mat och samtidigt dricka något gott i ett fint glas samtidigt. Nummer 5 på den här listan är det här bakbordet som är här under. Det här är ju ett väldigt stort rum och tanken är väl att man ska ha sitt matbord här inne, men vi har det i rummet intill. För jag tycker att det är mycket mysigare att separera på matlagningen vet där man äter. Jag avskyr att laga mat. Så att, jag kände väldigt direkt att jag vill ha någon typ av köksö här inne. Plus att det inte är jättemycket plats att ställa saker på här inne om man är 2 stycken som lagar. Så det är bra med extra yta. Till vardag så har vi massa kattgrejer. Plastfolie som inte får plats i lådorna här. Väldigt smidigt och lättillgängligt. Så att man kan vända toppen. För det är ett bakbord då, som sagt. Om vi vill baka lite lussekatter eller vad vi nu vill göra. Inte för att jag bakar jätteofta, men jag tyckte att det var en så cool grej. Tyvärr så är det ju någon som har slipat upp den här möbeln. Den är ju ursprungligen säkert från någon gång på 1800-talet. Nummer 4. Det här är liksom ingen så specifik pryl, utan det är mer generellt att jag har insett hur fantastiskt det är med tjocka gamla ramar. Så det här är den minsta jag har som får plats i bild, men jag har också 2 stycken ramar som hänger i mitt kontor. Här har jag ramat in mina egna motiv, Prinsessan och björnen och Tuvstar. Och jag gillar att fota så att det ser ut som målningar. Jag tycker verkligen att de här ramarna lyfter fram den måleristiska känslan i bilderna. Och det som jag också tycker är så himla bra med de här ramarna, det är möjligheten att bevara originalmotivet i dem. Som jag tycker att man kan göra på ett bättre sätt än när man köper såna här gamla ramar som är tejpade på baksidan som man på något sätt måste bryta upp. Med de här så kan man bara poppa ut den här målningen inuti. Så man har ramen så här. Och sen har jag bara lagt mitt foto ovanpå. Och bakom gömmer sig den här. Så på så sätt har jag inte förstört den här bilden. Eller den här ramen eller någonting. Utan jag kan bara när som helst ta bort min bild och sätta tillbaks den gamla. Och den är precis som den var innan. Så det är bra. Nummer 3 är min chiffonier. Och det här är en möbel som jag inte hade en aning om att jag behövde. Men när jag hittade den så blev jag blixtförälskad och den är en sån favorit. Alltså den är så praktisk. Alltså som den pysselmänniska man är. Man behöver ju smidig förvaring. Så här har vi har band, vi har tejpgrejer, vi har sytrådar och sytillbehör, tejp. Ja, men vi har liksom fina kort. Här i mitten så har jag mina kameragrejer som jag använder absolut mest för att jag snabbt bara ska kunna byta och hålla på. Plus att vi har 3 stycken lådor här nere med kameragrejer, pyssel och tyger och lite sånt här. Och ett litet hemligt fack. Man kan låsa fast det här facket på baksidan för att det inte ska gå att öppna. Det är lite kul. Men här har jag inget hemligt utan jag har lite fina bilder. Nummer 2 på min lista är min nysilversamling. Så att jag min lyckasost. Jag hittade ju på Tradera en stor samling, men jag kommer inte ihåg hur många det var, men drygt 100 delar bestick nysilver.
som någon hade skrivit, vet inget om dem, bara över allting. Så att jag och säkert många andra blev lite så här: vad är det den här personen försöker sälja? Och det var ju hur fint, alltså nysilver som helst. Alltså och det fanns så, alltså, komplett med hur mycket delar som helst. Så kniv, alltså jag älskar det här. Det gör så himla mycket för ens fotostyling. Allting blir fint. Vi äter med de här varje vecka. Jag dricker mina teer med de här skedarna. Jag tror att det börjar med att jag blev besatt utav såna här kaknypor. Och på den vägen var det. Min favorit i den här samlingen är nog min glasskopa. Nummer 1 på min lista är en sån superfavvo. Det var både ett bra fynd, jag har använt den hur mycket som helst och jag tycker den är ursnygg. Och det är en ullfilt. En grå och ljusbeige mönstrad filt med fransar på. Supertjock. Det kan ju vara lite risky att köpa tyger på second hand för man vet aldrig om det är någon ohyra i den. Men man kan antingen frysa ull eller om man har något material som tål att tvättas på högre gradantal så kan man tvätta det varmt i tvättmaskinen. Det som var fantastiskt bra med den här att den var helt ny när jag köpte den. Alltså det är förmodligen någon som har fått den som i present utav någon och inte velat ha den och lämnat in den på second hand och så fick jag köpa den. Så den var i sin helt ny obruten förpackning med originallappar och originalvikning och allting. Hur bra som helst. Jag tror att jag betalade drygt 400 kronor för den men jag har för mig att den kostar typ 1,5 ny. Nej men alltså vi bor i ett kallt hus och vi bodde i ett ännu kallare hus när jag fyndade den här. Den här använder den varje dag. Varje dag. Men det skulle vara jättekul att höra om det var någon av mina favoritfynd som du tyckte extra mycket om. Och berätta gärna i kommentarerna om du har hittat någonting kul på second hand under 2022 som du vill skryta lite med. Och annars så hoppas jag att du har fått en mysig start på 2023 och så ses vi i en kommande video. Hejdå!